Yes, då har vi fått Big Mike, 2,5 i svenska rullstolsrugbylandslaget till studion. Välkommen hit, Mike. Tack för det. Du, hur har första tiden varit här i Rio, tycker du? Ja, det är jättebra. Lite varmt. Man vänjer sig. Så smart. Och nu så tar ni alldeles snart steget in i turneringen. Hur går tankarna? Tankarna går att först idag så har vi ett träningspass. Och vi kommer att träna på spelarenan. Och det ser jag mycket fram emot. Och sen har vi då Japan imorgon. Och det kommer bli riktigt stort att få in i den matchen. Ni har ju spelat mot Brasilien och Australien på plats här. Hur har de matcherna varit? Hur har det varit att få den uppladdningen? Det har varit jättebra. Man kan väl säga att vi har gått från klarhet till klarhet. Brasilien är kanske en lite mindre utmaning än Australien. Men det är lika viktigt att vi gör rätt. Och jag tycker att vi gjorde mest rätt och fick mest utdelning i matchen mot Australien. Japan som första motståndare, hur tänker du kring det? Det är klart, vi möter ett jättebra lag. Och det innebär att vi måste ha stenhårt fokus från start. Vi kan inte ge dem något. Och de kommer inte att ge oss något gratis. Hur ser annars den långsiktiga målsättningen för Paralympics ut? Först och främst så har vi Japan. Det är väldigt viktigt att vi gör en kanonbra match. Och vi vill ju hemskt gärna ta den matchen för att sedan ta oss vidare från gruppen, så att säga. Du var med i London, ni slutade sexa där. Ja. Vad tar du med dig från den erfarenheten? Min erfarenhet är att jag känner att vi inte riktigt har spelat fullt ut och spelat färdigt. Och det är därför vi är här, för att göra ett riktigt bra Paralympics. Hur känner du att landslaget har utvecklats under de här 4 senaste åren? Taktiskt sett, jag upplever att vi har ett starkt spel. Med starkt spel menar jag taktiken. Att vi har ett bra system att spela på. Du började med rugbyn 2006, men har en bakgrund inom basketen. Hur kommer du säga att du gjorde det bytet, om man så säger? Det började med att vi skulle spela SM i basket i Malmö. Och då började jag träna med rugbykillarna och tjejerna för en del. För att få med golftid. Och så vann vi SM faktiskt med klubblaget i Malmö. Och sen fortsatte jag spela rugby med Malmölaget. Och sen slutade jag spela basket och började spela rugby. Och då spelade jag min första match i november 2006. Och min första landslagssamling januari 2007. Vad var det som lockade med rugby då? Det är ju alltid kontakten. Kontakten är ju fantastisk. Man får lite stryk, man får dela ut lite stryk. Det var det som lockade, så att Absolut. Säga, lite mer fysiska. Det fysiska. Är det därav du har fått namnet Big Mike eventuellt? Jag tror att det smällde mycket kring mig, rätt tidigt. Men det är från ditt fysiska spel som smeknamnet kommer, ja, eller hur? Det är det. Sen kan det hjälpa att jag är lite större än de andra också. Hur mycket spelar det in i rullstolsrugby, vad ska man säga, storleken på personen, om man så säger? Du kan vara stor, men så länge du kan flytta vikten så är det absolut jättebra en storlek. Det hjälper inte att vara tung och inte ha någon fart. Hur viktig har sporten varit för dig i och med ditt funktionshinder? Det har faktiskt varit ganska avgörande, för att jag känner inte att jag kan gå till traditionella sporter. Och då söker man ju sig till en sport som passar en rent fysiskt. Basketen först passar mig jättebra på grund av att jag inte springer särskilt mycket. Och så gick jag vidare till rugbyn eftersom mitt funktionshinder försämrades något. Och rugbyn är anpassad
för en lägre funktionsnivå. Skulle du uppmana fler med funktionshinder att söka sig till paraidrotten? Definitivt. Det fyller en väldigt stor funktion även i vardagen. Du blir fysiskt starkare och klarar dig bättre även privat sett. Tack. Tack ska du ha.